Ni möter Luleå imorgon. Det blir en tuff kamp misstänker jag, eller? Ja, det kommer det definitivt bli. Att vinna upp i Luleå är svårt både för herrarna mot Plannja och för oss mot Luleå. Det är en tuff hall att spela i, fast väldigt härligt att spela med en bra publik där uppe. Så det blir tufft, men det ser bra ut. Ja, en del skador. Lisbeth Egnell och Josefin Oleim är ju långtidsskadade får man säga, därför några veckor. Vad betyder det för laget? Enorm saknad självklart. Två landslagsspelare som betyder otroligt mycket för oss. Och det tomrummet går inte att fylla. Nu har vi tagit in en slovakisk landslagsspelare precis som kom idag. Barbara Fabianova. Så hon ska försöka fylla det lite grann. Men vi måste nog fylla det som lag. Vad är det för typ av spelare? Ja, det är en forward, en skytt, atletisk spelare som har ett väldigt bra skott och bra spelförståelse. Så hon kom idag så det är svårt att säga. Tack Stefan Bergman. Tack.